Hej och välkommen till jaktnyheter på YouTube. Här tar vi upp jaktrelaterade nyheter som har hänt under veckan. Stora som små. Det första vi ska berätta om är att Blaser släpper en ny kolv till R8 och K95-modellerna. Ultimate är samlingsnamnet för den här kolven och har lite nyare utseende. Jämfört med Success-kolven så är tumhålsgreppet kvar på den här. Och framstocken ser nästan likadan ut som Success-kolvarna. Det som skiljer är lite längre bak på kolven, där det är lite annat utseende. På Ultimate-kolvarna kan man nu ställa in kinstödet själv, ställa in bakkappan och välja om man vill ha en rekylabsorberande kolv eller inte. Fina lösningar och man slipper lämna in den till en vapensmed eller någon annan som kan hjälpa en att justera kolven så den passar just dig. Men utseendemässigt vet jag inte om det här tilltar mig. Vad tycker ni? Kommentera gärna här nedanför. Nu till lite tråkigare nyheter. Vargen har varit mycket på tapeten den här veckan. Förutom soppan kring fallet i Västermanland som bara fortsätter så har en beagle blivit dödad av varg norr om Kalmar. Närmare bestämt en bit utanför Ålem. Väldigt tråkigt tycker vi och vi skänker en tanke till ägarna. Vi håller oss kvar vid ämnet. Ingen har väl missat det som hände i ett villaområde i Tierp där en ensam varg tog ett rådjur mitt inne bland husen. Rulla klippet. Den är tillbaka. Den står nu bara på gården. Vi kommer börja ronda runt här för att med jägare och så vidare. Jävla tur att inte liten var ute. Det här blev en stor uppståndelse både i nationella nyheter men även bland folk i Tierp. Och det drog till sig mycket folk till den här platsen. Polisen som kom bedömde att det var bäst att avliva vargen då den visade ett onormalt beteende när den inte blev rädd för den stora skaran människor som hade samlats på platsen. Men vi lever i Sverige och polisen är nu anmäld för detta. Rätt eller fel, vad tycker ni? Var det rätt av polisen att skjuta i vargen eller skulle de låta den leva? Kommentera gärna i kommentarsfältet vad ni tycker. Frågan diskuterades även i SVT Opinion Live i torsdags där Solveig Larsson representerade jägarkåren. Jag har själv inte velat se programmet och jag nästan vet att jag kommer bli förbannad. När vi ändå är inne på Opinion Live så skulle de egentligen inte diskutera varg i programmet. Utan de ska egentligen debattera det som Göteborgsposten tog upp här i veckan angående djurterrorister. Dock så lyckades inte SVT bjuda in några bönder då ingen vågade medverka i programmet. De var rädda vad konsekvenserna kunde bli av att medverka i programmet så de valde att avstå. Och ja, man blir mörkrädd. Vart är världen på väg? Men nu till något roligare. Tidigare idag fick vi se första avsnittet från en ny jaktkanal på YouTube. Shots and Pots med bland annat Lubbe Garell. Lubbe var med och startade kanalen Jakt är Jakt men valde för cirka 2 år sedan att lämna kanalen av okänd orsak. Nu är han tillbaka i en ny kanal och det ska bli intressant att se matchen om tittarna mellan han och Jakt är Jakt. Har stora förväntningar på Lubbes kanal och jag hoppas han kan fortsätta använda sin humor i balans med bra producerade jaktavsnitt. I första avsnittet fortsätter han dock med vad Jakt är Jakt har gjort till större del. De är skyttar på fina gårdar och gods där det är otroligt mycket vilt. De blir bara utställda på pass och ska agera skyttar. Sedan får någon annan skött allt annat. Ta hand om djuren, eftersök med mera. Även förberedelserna innan jakten, som passröjning, sätta upp viltförvaltningsplan, planering, utfodring. Självklart vill jag se ett blandat innehåll, både från jakter på fina gods, men även från situationer som vanliga dödliga känner igen sig i. Att åka runt på fina gårdar och enbart skjuta, då är man mer en skytt än jägare, tycker jag. Men än så länge har Lubbe bara släppt ett avsnitt, så jag ska inte ropa hej igen. Vilken jaktkanal håller ni som nummer 1? Berätta gärna. Och det behöver inte vara Lubbes kanal eller jaktjakt utan det kan vara vilken kanal som helst som ni ser på YouTube. Kommentera gärna i kommentarsfältet och berätta vad ni tycker. Det var allt för den här veckan. Ni får mer än gärna trycka på den röda knappen här nere och prenumerera. Glöm inte att likea och kommentera era åsikter. Tack för mig!